Vännen. Okej, ja. Då har han nog flera mal och så, för båda är liksom en mal på båda sidorna. Ja, jag ser det. Mamma är bara på den ena sidan liksom, men pappa är också båda. Ja. Är du? Lisa, ja. Kommer lite nära, ser du. Väldigt nära. Han bara kliver in i flocken och de bara flyttar på sig. Men det är så det ska vara. Hallå? Hej. Jag är på gröna gången. Jag är på ett islandsstall. Ja. Har ni isfärgen också eller har du...